Det här är Farmstead, ett Roblox-spel där man kan köra 50 pers på samma farm. Så jag valde att köra med en person. Och vilken bättre person att köra ett Roblox-spel med än Duno? Så vi två ska ta rensa upp en hel ö och göra det till våran egna farm. Och för att göra det så måste vi sälja massa saker, unlocka nya delar av farmen för att komma vidare in i ön. Så om jag klickar play nu, då kommer jag till min farm här. Stavsides farm. Welcome home! Tack så mycket. It's going to take some work to clean this place up. They literally Stardew Valley. There are so many areas to explore. Åh, se ett växthus! Oho. It's all part of your farm, so make it your own. Ooh, det är som att de har tagit alla världar man kan välja i Stardew Valley och lagt ihop det i en stor värld. Liksom. Och där är du redan! Nej, jag bara ställde mig bara... Kunde du joina innan en tutorial var klar? Oh my god. Okej, det är natt nu, men vi måste börja jobba nu då. Ja, jag är redo. Ja, du är redo med den där röda kopparhackan. Okej, okay, vi fixar då. Vi måste göra en farm. Vänta. Man kan dra så följer Va? Liksom spåret. Oh my god, så den gör det i ordningen. Nice. Och så har vi lite fröniga wheat seeds. Så jag kan bara dra de här ut så här och så bara... Då kör jag en sida. Behöver inte göra någonting typ. Nice. Bara, då är. Kan fälla på här då. Mm. Det ser ju som wellen tömdes när vi fyllde på. Som att det är så här, vi tog sliver globala källor. Ja, nu är det klart. Ja, okej. Nej. Sell wheat. Okej, så det gör man med båten. Ja, sail. Ska man åka iväg? Ja! Vänta, vi måste visita town. Här kan vi sälja Trader Tom. Ja, det är en cool stad. En minut grow time, det är jävligt snabbt. Vi grow vete på en minut. Och så har vi 3 minuter, 4 minuter. Jag vill alltså ha den som växer långsamma så man kan göra saker under tiden. Vi kör cabbage då. Okej, jag planterar mina cabbage seeds här nu. Sen när vi tar de här, då går vi och köper ett gäng jäklar som bara är de högsta grade, liksom military grader vi vill köra. Mm-hmm, liksom. Mm. Den tummen verkligen den där, den gör det. Ja, kolla här nu när du drar. Den faktiskt, den globala källan i hela världen går ner. Säljer vi lite cabbage, vi kan sälja en sten, I guess. Man kan vara 50 pers inne så nu. Tänk att vara 50 pers på en farm. Det är typ 2 basketlag liksom. Ska springa runt och farma. Animals och grejer finns. Vi kanske redan nu hade kunnat göra lite så här. Att du kan göra liksom din egna lilla farmområde typ. Typ här precis bredvid kanske någonting. Så har vi liksom så här 2 egna precis varje. Absolut. Sen måste du ta och bygga ditt egna hus här så att du känner dig hemma och liksom bygger vi ett hotell som vi bjuder in 50 pers till. Här är väl där vi bor då, Agnes, nu. Inget att ligga på eller något. Nej. Du är literally bara ligga på golvet. Vi kan lika gärna sova ute. Det är liksom skillnad. 39 stycken. Nu jävlar ska farmen bli stor. Jag tror vi kanske behöver fler till och med. Nu är vi frilansare här. Hur nå? Ja. Yeah. Man kan hugga bort gräset va, men sådär. Ja, bra. Okay. Mm. Och så har jag typ ett hundhus och grejer här också. Men varför skulle man... Varför har ett utedass? Det är liksom Shreks utedass. Alltså. Vad är det här? En stor gate! Restore? Kan. 10 000 spänn och du unlockar den här. Tänk när vi blir rika farmare. Oh, undrar man kan automatisera saker sen. Det hade ju varit det absolut coolaste. Det kommer in rullband och sånt. Forging, level 2. Mushroom stool, telescope. Vad ska vi kolla rymden nu? Mushroom table, landscape, light och sheep fertilizer. Nice, unlock. Här är våran skör alltså. Jag fick farming 2 direkt. Wooden sign, hot pepper seeds. Vi får nya seeds nu. Nu handmill. Sprinkler! Nu jävlar ska vi sälja det då! Här har vi en 8 minuter grow time på tomato seeds. 40 stycken. Vad besök. Vänta, var det en snubbe som hette broccoli eller vad fick vi broccoli? Han hette broccoli. Vänta, han lånar ju vårat dass, I guess. Han väntar bara, är det någon där inne eller? Nu är det ännu fler som kommer hit. Tror du det är dig eller mig då följer? Hej. Den här personen gick till mig. Jag är mer känd nu.
Oh, här har vi någon med min tröja till och med. Då vet man vem det är som är på besök. Du, han säger någonting om Da Vinci. Kolla, Da Vinci Resolve Epic. Hejsan. Och... han vet hur man får mina attention. Den är slut, Uno! Oh, nej. Den, ja, oops. Nu gick det. Alltså, man måste faktiskt vänta tills den laddar upp. Vänta, vad är det här? Är det en blueprint? Nej, det är en logg. Det ser ut som en ihopvevad blueprint. Nu kommer kosingen in. 897, Sven. 743. 1047. Behöver vi någonting annat än seeds nu? Nej, jag tror inte det. Det är i så fall en well, men vi kan klara oss med den vi har. Står de och dansar här och grejer. Jag ska testa fiska. Oh! Fisken smör tar sig lite av det. Man måste literally liksom gå fram till fisken och bara hej. Våra fiskare är liksom typ. Åh, nu. Oh, nice, nice. Tror jag. Kom hit, fiskjävel. Han simmar utanför min range. Måste jag klicka precis när... ja, nu. Fish call. Oh, nice. Undrar hur mycket jag den säljer för dem. Vänta, vi kråkar vid tomaterna. Vänta. Va? Vad händer det? Vi kråkar där. Måste vi ha fågelskrämmare? Du rätter upp det. Vänta. Åt dem lite grann. Okej, vi måste investera i fågelskrämma. Jag skrämde bort den. Ja, de kan ändå hjälpa med det. Alltså, 2000 spänn. Lite äpplen. Lite fiskar. Ah, jag kör en pickaxe där. Ja, jag fick blåbärssid så jag köpte några sådana. För att jag tror att det var när jag plockade upp blåbär. Antar jag. Så om man plockar upp det så får man det tidigare. Mm. Så om du går och hittar blåbär i skogen, exakt, så kan du säkert också köpa. Jag tänkte det. Det är nog bättre att göra än att jag köper så här low life grejer. Nej, det var en jävla kråkar igen. Det är en stor fisk. Ser du den stora fisken? Den måste du ta. Catfish, du. Ja, catfish är den. Är det en sån som är en catfish? Ja. Oh, kom igen. Snälla. Jag fick upp den lilla. Oh my god. Ja, det var en catfish. Nice. Här hittar du den, ja. Nice. Yeah. Oh, exactly. Item added. Jag måste se hur mycket bryggan kostar. You need to unlock the plains and mountain region för. Vänta, så den här plattan vi ens är på nu, den är inte ens unlockad. Alltså, vi måste unlocka den här grejen här uppe, eller? Ett blåbär. Säljer för 45 cent. Men ett helt äpple säljer för 5 cent. Och en fisk säljer för 100 spänn. Vi måste fiska. Alltså 10 fiskar och vi är uppe i vad hela våran farm sålde. Sant. Jag köper max 99 stycken blueberry seeds. Och för att jag råder exakt 99. Det ser ut som att det är liksom i maximum av vad man kan köpa, men... mm. Nej, det var exakt det jag hade råd med. Så. Jävlar, nu är vi miljonärer nästa runda. Okej, men en scarecrow definitivt behövs, men vi behöver mängder av dem, I guess. Rangen måste landa där den är, inte... den får inte simma in i det. Och jag råkade klicka nu så att då försvann den direkt. Så du får bara en chans att fånga specifika fiskar. Hey. Jag fick en dock! Oh. Och en beach towel och en beach umbrella och lifeguard share. Du har köpt bra grejer. 250 spänn! Nice. Och nästa fisk är 150 spänn. Oh. Nästa fisk efter det är 125. Nej, nah, det är ju mycket alltså. Ja, det är typ bättre än att ens... oh, vänta, jag hade två till fiskar här. 50 spänn för båda dem. Nice. De fiskarna var inte värda till. Och jag hade lite tomater. Ja, man kan se exakta range. Nice, en fyrkant. Och så kan man ha kycklingar. Nu gick upp. Silver watering can. Empty bucket. Pea seeds. Pea seeds låter inte bra. Men small water trough. Mm. Okej, för grisar då, I guess. Feed. Carrot seed. Black chicken. White chicken. Small food trough. Och chicken coop. Ja, då har vi själva vägen här då. Och så kan vi jag tror vi kör farmen direkt efter och sparar vi plats. Och att alla catfish wow! Här. Wow! Verkligen, kom hit. Va? Den här måste du fånga. Jag råkar fiska på land. Det är förstås svärdfisken här. Va? Svärdfisk? Jag råkade missa catfish så att jag tänker att du får ta den här. Så det inte blir fel. Oh my god!
Okej, få in den i rätt region först. Nej, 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 han hoppar i! Oh my god! Han förstör allting! Du skrämde bort den. Jag gråter inombords. Vänta, inte meningen. Ta mina blåbär som fällde. Två blåbär. Den fisken var värd säkert 1000 spänn. Jag får två blåbär.